objektiv. I alla fönster i på objekterna. Jag gick in min fälla. En inne B. Aj. Nej. Jag är sjuk. Död, nej, det är inget bra. Akta höger också. Mm. Hogge. Fuck. Men nu inne på B. Hörre. Marka igen. Han backar ut. Är han här? En till B. Sista B. Alltså jag är så jävla skönt. Det där är en runda bara. Ja, det är två stycken.